Okej, okay. Försök nummer två. Jag har nästan blivit färdig med min Korg Poly 6 som jag har hållit på med i ett halvår. Det har nog varit den bökigaste synt jag någonsin har jobbat med. Jag har i stort sett fått ta isär den i alla beståndsdelar och tillverkat ett nytt chassi. Jag har renoverat hela allting som syns. Jag har lagat alla tangenter. Jag har lagt till nya finesser. Jag har fixat alla knappar. Jag har installerat MIDI så att man kan spela den från en annan synt också. Det går att använda sustainpedal på den. Ljudet är skit, jag har bara några små högtalare här som... Men bara för att visa att den faktiskt funkar. Anledningen till att jag tycker det är roligt att ha den här Poly 6:an, för jag har ju bara 32 andra syntar, är att jag faktiskt ägde en sån här och köpte en sån i stort sett när de kom ut. De kom ut 81. Men nu, och det är en sån här kallad analog polyfonisk synt. Jag sålde mitt exemplar då för att jag skulle kunna ha pengar och åka tillbaka till Aquit People sen, där jag träffade Chris och så vidare. Men nu är det här är Lasse Lindströms för detta Poly 6. Numera min Poly 6. Men vi kom överens om en deal. Sen har jag fått lägga en del, nästan dubbelt så mycket pengar till för att få den i fungerande skick. Men som sagt, det känns kul att ha kommit hit. Och ja, nu kan jag lacka med den. Ja, jättevackert. Men som sagt, jag brukar inte göra en video när jag gjort klart varje synt, men den här har jag hållit på med så himla länge och varit tvungen att byta ut så mycket grejer och felsöka i många, många, många timmar. Men det är kul att få den på fötter igen. Tjoho!